Pia, du är populär på hemmaplan, för vi ser dig ändå som vår Pia. Ja, vad härligt. Ja, det är inte fel, va? Ja. Hur känns det att vara i Halmstad med USA och möta de andra lagen, Sverige och Japan? Det kan inte bli bättre. Vi har två fantastiska bra matcher. Få vara i Sverige, få prata lite svenska och träffa goda vänner. Och, nej, det är lite lyxigt. Jag har en himla tur, ska jag säga, och jag njuter varje sekund. Du har föreläst här för Marknadsföreningen och det var fokus glädje. Ja, jag tror att man kan bli engagerad genom att skapa glädje, och det finns så mycket energi i glädje. Och att istället för att rätta till misstag så försöker jag coacha det som är friskt och fräscht och sätta spelare i sådana situationer som man blir glad, och då lyckas man. Och blir det ännu ett OS-guld i London? Det hoppas vi på. Det är målsättningen är att vinna varenda match. Nu är det långt från ord till handling, så att, men vi gör bra saker. Vi spelar bra och det är ett fantastiskt press från amerikanska folket. Det är nästan som de förväntar sig ett OS-guld. Det är väl häftigt, så att vi tutar och kör på.